Alltså det är så konstigt för att jag är verkligen... Alltså jag är så jävla arg på henne. Men på något sjukt jävla vänster så saknar jag det samtidigt. Så du har inte känslor för honom? Fredrika såg dig med honom på middagen. Say what the fucking word! Vad är det som säger? What the fuck, varför? Du är så jävla vidrig, vet du det? Förlåt, Simon. Jag har känslor för August. Men jag har starkare, viktigare känslor för dig. August är över. Och för Simon. Och för mig själv. Jag förlåter dig. Men det är också så, hur kommer man över sin bästa vän? Jag behövde någon som jag kunde vara ärlig med. Och det är inte alltid så lätt med dem. Men det är det med dig. Hej. Förlåt. Vi ses imorgon. Det där skulden och skammen. Jag tror att du och jag känner den där känslan mer än andra. Du får inte låta den där känslan styra ditt liv. Saknat dig. Jag saknat dig också. Fast du har ju bil. Då kan man ju åka någon annanstans. Vänta. Var som helst.